Woohoo! Toimia vielä. Joo, joo, vettä. Me rupit. Jaha, gick inte vidare ner i natt? Eller morse? Jag kom nog här uppifrån.
eller inte. Jag tänker att vi gick upp där. Tror jag. Men när vi gick upp där. Eller gick vi snett där uppåt?
du. Det är jobbigt att klättra upp för den kanten mellan sen. Där. För den där måste gå så jävligt upp för. Där är det rätt. Blockhav, jag vill fan inte gå över blockhav.